Då skulle jag vilja önska er hjärtligt välkomna hit. Och jag vill både önska alla välkomna hit som sitter i det här rummet tillsammans här på Svensk Cyklings kontor. En bra uppslutning och ett bra gäng, och väldigt intressant att se att det är personer från så många olika delar av området cykel, vilket jag personligen tycker är positivt. Jag som pratar just nu heter Lars Strömgren och jag är ordförande för Cykelfrämjandet, ordförande för Svensk Cykling och sitter även i styrelsen för European Cyclist Federation, den organisation som ansvarar för information och kunskapsspridning och främjande av cykling på europeisk nivå. Och det är även därifrån en av våra gäster idag kommer. Innan vi drar igång så kan jag bara nämna att det här seminariepasset kommer ske på både svenska och engelska. Dr. Randy Renitsky från ECF kommer att prata engelska, men har särskilt betonat att om det är frågor man hellre ställer på svenska eller om det är saker som tjänar på att vara på svenska så är det viktigaste för Randy att rätt saker diskuteras och rätt saker kommer fram. Det finns också möjlighet att se den första delen av det här workshop-paketet via webbkamera. Och den kommer filma på talaren eller presentationen, men oftast så är det presentationen som syns. Så att de som är med oss via länk, om de inte alltid ser ansiktsuttrycken på den som talar så får ni tyvärr ha överseende med det. Men vi hoppas att ni ändå kan få en bild av vad vi vill förmedla här framifrån. Det finns också en möjlighet att ställa frågor om man inte är med här i rummet. Då gör man det på två sätt. Antingen så skriver man då ett mejl till Erik Stigell som har mejladress erik.stigell @trivector.se. Alternativt så kan man via Twitter använda sig av några olika hashtags. Den vi föreslår är urban health, men man kan också använda urbpool eller cykla eller hit. Så att twittra gärna från workshopen och från seminariet. Som sagt så heter jag Lars Strömgren och här på den här sliden så ser ni överst på bilden några vardagscyklister på en gata i Köpenhamn. Och nedan i bilden så ser ni de 3 organisationer som finns representerade här. Det är alltså European Cyclist Federation, det är Svensk Cykling och det är Cykelfrämjandet. Och Cykelfrämjandet, för att börja från höger, är en medlemsorganisation för cyklister som ingår i paraplyorganisationen Svensk Cykling, där förutom Cykelfrämjandet även Vätternrundan, cykelbranschen, Naturskyddsföreningen, Cyklistförbundet ingår och turistcykellederna. Och de är sedan i sin tur med i ECF, European Cyclist Federation, med huvudkontor i Bryssel, 25 anställda och knappt 90 medlemsorganisationer från hela Europa. Och innan jag drar igång min presentation så vore det trevligt att få höra lite grann, bara kort, ni som är här i rummet, vad ni heter och var ni kommer ifrån, så att vi får en bild av hur vi kan anpassa innehållet på bästa sätt och så att ni får en chans att break the ice innan vi sätter igång med grupparbetena. Så om du börjar och berättar vad du heter och var du kommer ifrån. Nina Haraldsson heter jag, aktiv medlem i Cykelfrämjandet och student på gymnastik och idrottshögskolan också, pluggar idrottsvetenskap. Abraham heter jag och jag som trafikingenjör på Lidingö. Fredrik Marman, trafikplanerare från Lidingö. Sofie Lander, samhällsplanerare och anläggningschef på Danderyds kommun. Jonas Weik, trafikplanerare, också Danderyds kommun. Jag heter Sara Persson och är regionutvecklare från Västra Götalandsregionen. Jag jobbar mycket med frågor som rör hållbarhetsresande, kollektivtrafik, cykling och cykelfrågor. Tänk på att prata högt så att webbläsarna hör. Vi har en mikrofon här framme och den är bra, men det krävs att ni tar i det. Gunnar Danér, tidigare lärare för Chalmers. Jag jobbar fortfarande till. Johan Slaug, jag är informationsansvarig för Sambil som är ideell bildelarförening. Annika Eriksson,
Jag jobbar på NCC Property Development med fastighetsutveckling och utveckling av städer. Stina Söderqvist, Naturvårdsverket, jobbar med kommunikationsfrågor. Roger Sös heter jag, Trafikverket, jobbar med trafiksäkerhet och nationella trafiksäkerhetsnät. Emma Ström, Länsstyrelsen här i Stockholm, jobbar med infrastrukturåtgärder. Amar Korset på kollektivtrafikförvaltningen i landstinget Uppsala län, jobbar som utredare där. Ingrid Lemke från Fede, trafikplanerare i Uppsala kommun. Kerstin Davidsson, strategisk kretsutvecklare på NCC. Vi är i startgroparna kan vi säga. Vi har ett projekt med fokus på hållbart resande. Både när det gäller konceptutveckling och kontor och andra delar av hållbart resande möjligheter för oss som företag. Anna Revers, praktikant på NCC och jobbar med samma frågor. Tom Pettersen, myndigheten Trafikanalys. Jag är utredare där och jobbar med statistik och utredningar om kollektivtrafik och cykel. Anna Grundén, projektledare på stiftelsen Tillsammans. Jobbar mycket med beteende och attitydpåverkan. Farida Darin, trafikkontoret Stockholms stad, jobbar som projektledare på smartområdet. Henrik Karlsson, trafikingenjör på Landsbro kommun. Carlos Moran, planering på Stockholms trafikverk. Trevligt. Välkomna hit. Hoppas att ni kommer få användning av det vi pratar om här idag. Lite kort innan jag släpper in gästerna. Varför väljer man att cykla? En fråga Svensk Cykling ställde svenska människor, höll jag på att säga, i en SIFO-undersökning 2013. Och väldigt många nämnde just hälsan. En viktig sak jag tror att man ska komma ihåg, det är just att det är för hälsans skull, men det är också för att transporten ändå är någonting man måste göra. Aktiva transportslag gör att man transporterar sig, vilket man ändå har tänkt göra, men på köpet så får man fysisk aktivitet. Därför är just möjligheten att få in aktivitet och fysisk aktivitet i vardagssysslor, arbete och transport väldigt intressant och viktigt för oss. När vi frågade vad som skulle få folk att cykla mer så handlade det väldigt mycket om hårda frågor, infrastruktur, bättre cykelbanor, högre säkerhet för cyklister. Och då handlar det kanske både om faktisk säkerhet men också upplevd säkerhet och trygghet. Och när man främjar cykling eller försöker lyfta fördelarna med cykling så brukar vi i varje fall från Cykelfrämjandet och Svensk Cykling ta spjärn emot de gamla grekerna som menade att för att övertyga någon om någonting så behöver man blanda in 3 ingredienser i sin cocktail, nämligen etos, patos och logos. Etos, möjligheten att presentera forskningsrön, vem man är, vad man är för avsändare och göra det på ett seriöst sätt. Patos, försöka förmedla den glädje och den känsla och den upplevelse det är med cykling och ett samhälle som främjar cykling. Men också logos, statistik, forskning som påvisar hårda siffror för varför någonting är bra. Det som är intressant för oss med The Heat Tool är att det är ett sätt att mäta nyttan med cykling. Och det är ett sätt att försöka få siffror på det. Nu slocknar den, jag vet inte om det betyder att de inte är med längre. De är med. De är med. De får twittra annars. Och lite kort så ställer man sig då frågan, vem är det som bestämmer över det här? Och vi brukar ofta konstatera att det finns 3 olika aktörer när man försöker påverka någonting. Det är opinionen som är till synes ovetande. Det är tjänstemännen, experterna och det är politikerna, generalisterna. Och ganska ofta som väljare så försöker man ju påverka politikerna att driva den fråga som man tycker är viktig. Och politikern går då till de olika tjänstemännen och förklarar att det här är det vi tycker att våra väljare ska få, det vill vi göra. Men utmaningen blir ju när kunskapsinhämtningen och de här kontakterna mellan de här olika nivåerna kanske inte finns eller även finns på andra sätt. Nämligen att de som är tjänstemän är ju också väljare, de som är politiker är ibland generalister och kan inte frågan och så vidare. Så att det blir liksom någon slags kunskaps- och
som man kallar det inom den här modellen, garbage can-modellen, att det är en soppa där olika aktörer simmar runt och försöker hitta den typ av information och fakta som är användbar. Och för oss inom Cykelfrämjandet så handlar främjandet av cykling om 3 saker egentligen. Det handlar om att få människor att tycka om idén om cykling, win people's minds. Det handlar om att vinna vänner eller skapa allianser med människor som kan eller som driver de här frågorna. Och slutligen få röster. Vilket kan handla om ökade resurser till cykling eller ett ökat fokus på cykel inom politiken. Och vi brukar använda oss av alla de här 3 modellerna: media, samverkan och påverkan på röster. Och målet med den här dagen är ju att se på ett sätt, kanske inte inom påverkan på det sättet, men ett sätt hur man kan mäta nyttan. För att en av de förebilderna vi har när vi pratar om främjandet av cykling, det är äppelträdet. För vad vill äppelträdet? Äppelträdet vill att det ska växa fler äppelträd, att det ska bli fler träd helt enkelt. Men vad gör äppelträdet? Äppelträdet skriker inte och skränar, demonstrerar inte, lägger sig inte i vägen för folk, utan det skapar en frukt. Och så kommer fåglar dit och äter av den här frukten, ovetandes om att de egentligen är med på den här främjande kampanjen som det här trädet håller på med. Och så äter de frukten och sprider kärnan och det växer fler träd. Och på samma sätt så är vår målsättning när vi försöker främja cykling att skapa en frukt runt vår produkt. För fördelarna med cykling är ju många, men det handlar ju också om att kommunicera det på ett bra sätt. Och av den anledningen så är vi värdar för det här seminariet. Och de moment som kommer vara nu fram till paus, då vi fortsätter med en workshop-del, det är att Ulf Eriksson från Trivector, doktor i folkhälsa, kanske till och med? Ja, doktor i alla fall. Ja. Ulf kommer att berätta om hur det här verktyget används och har använts i Sverige. Och, välkommen! Och kommer även presentera en rykande färsk rapport som Trivector har tagit fram när man har tittat på hur man skulle kunna översätta HEAT-toolet i en stockholmsk kontext. Så jag välkomnar fram... Ja, ursäkta. Vi backar bandet. Ni får suga lite längre på karamellen, Ulf Eriksson. För innan dess... Fast håller huvudet på. Innan dess, på distans. Ja. Innan dess så vill jag välkomna en gäst från ECF, European Cyclist Federation, Dr. Randy Runitsky. Och det här verktyget HEAT har utvecklats i samarbete mellan WHO men också tillsammans med representanter från ECF. Och det här seminariet är en del av en turné. Så att lite senare idag så kommer Randy åka till Finland och Helsingfors för att prata om det här verktyget. Vilket är väldigt kul att vi fick vara med på den turnén. Då byter vi språk. Now we shift language and I would welcome Randy to enter the stage. Very welcome here to Stockholm and Sweden. Thank you. Well, I'm delighted to be here today, and I would like to say thank you very much in the name of the European Cyclists Federation, because the Federation is the people who are trying across Europe to be promoting cycling. So it is Lars and Cykelfrämjandet who are working very hard here. Maybe I can move over so that the webcam works as well. I would also like to thank the good people from Trivector who are coming, because I think it's very important that we can offer news and information about what's happening abroad, across Europe, but it is most important that the information that you have here in Sweden, here in Stockholm, is the basis of the work, yeah, we can switch to the next slide, is the basis of the work that you're doing. Finally, thank you very much to all of you for coming. I understand that everyone in this room is an expert at some level, and it's a great honor for me to be able to talk with you
and to help you find some solutions or get some ideas about how we can be working to promote cycling in Sweden. The other reason I would like to thank you is for making me feel at home, both that I can speak English. Swedish, unfortunately, isn't one of the languages that I've learned. French, Dutch, German. We could work in those languages as well in Brussels, but I feel comfortable here, and I'm very glad to know that you feel comfortable working in Swedish and as necessary in English. With that, the title of my presentation is Valuing Cycling, 100 billion euros today. I didn't put the question mark, but the idea is what's the value of cycling tomorrow or next year? Today what I'll be talking about is who we are and what we do. Briefly, what is heat? We'll be hearing more about how it works from Trivector, but I'll be talking about some applications and some examples. Valuing cycling. This has two sides. Simply that it's not a toy, it's not for children, it's not a game. Yes, it's those things too. But it's serious business, and I hope $100 billion gets some people's attention. The new cycling economy, that's what we call the work that we're doing at the ECF, letting people know just what the value of cycling is. And then the question, is more cycling possible? You can guess maybe what the answer is. And there will be some time also for question and answer. But with no further ado, the European Cyclist Federation was founded in 1983. We're the world's largest and best known international cyclist advocacy and umbrella group. We're based in Brussels, but we represent more than 80 different organizations in over 40 countries, and in total, over 500,000 cyclists. One of the reasons why we get some press in Brussels and in the European papers is because we have such a large group of cyclists that we are representing. We're not just some fringe, offbeat, green or purple or yellow group, but we have an important message. Our mission is to ensure that cycling reaches the fullest potential, and most importantly, that it promotes sustainable mobility and public well-being. What the message I'm here to bring is about the public health side of things and valuing health. Now, the ECF goals are doubling the cycling modal split. It was a goal to be doubling it to 15% by 2020. That was based on a modal split that was about 7.6%. The modal split has gone up just a little bit, but we're going to stick with a goal of doubling the cycling modal split probably for a very long time, because an increase of 1 or 2% is not going to get us where we need to be at the level in society. At the same time, we want to see 50% fewer casualties. And I'll make a comment. With casualties, we mean serious crashes with serious consequences or fatalities. You won't hear me use the word accident in English, because in the public health world, especially in the scientific world, an accident is not what happens when people are driving too fast, or people are driving drunk, or people are driving distracted because they're texting or phoning. No, these are crashes. And these don't just happen. These come from the kind of situations that shouldn't be there in the first place. So we need to see, at the same time, doubling cycling and 50% fewer casualties. If you quickly do the math there, that would mean that things should feel much safer on the roads, because it's the perception of safety, what people think about how it feels on the roads, not the fact that in Brussels there's actually on average only one fatal crash on a bicycle per year. You know, one is much too many, but it doesn't feel safe on the roads where we are. And that's why we didn't let our children cycle until they were 16 years old and nearly adults, and we said, okay, now you're an adult and you can be in the world. But we need to help people feel safer cycling.
finally, the last of the ECF goals is to increase funding for cycling from transportation budgets to 10%. Now, considering that at the European level, the national levels, the local and regional levels, the funding for cycling is somewhere around 1%, or in many cases less than 1% of the transportation budgets. This is a huge challenge ahead of us. If you think, if we were to raise the budget to 10%, that still wouldn't be 15% of mode share or 20%, and that's because cycling is cheap, it's efficient. If you just give us 10% of the transportation budget, we will be able to deliver much more than 15, 20, 30% of mode share, because cycling is a very efficient way to get transportation done. What is Heat for Cycling? I guess some of you have a good idea about what it is, but briefly, it's an online tool. Most importantly, these presentations will be available, so you'll be able to find the links. You don't need to write that down, but it's a tool that's available free, provided by the WHO. It provides an economic assessment of the health benefits of cycling and walking. The tool was designed to deal with both cycling and walking. I'll only be talking about the cycling side of things, but it's been a constant part of the message, the public health message that ECF has delivered, that walking, cycling, and public transportation are the best friends of public health and public well-being, because it means people are moving on an everyday basis, regularly, in order to have the mobility that we all need and deserve. Finally, the important thing about HEAT is that it calculates the economic benefit of cycling based only on reduced mortality. Now, there are many other benefits that cycling produces that go along with cycling, but the HEAT tool focuses only on the benefits of reduced mortality, so fewer deaths. The approach of HEAT is that it's a practical tool that was intended for transport planners. It's meant to calculate cost-benefit ratio, which is the gold standard for transport planners. It's meant to give the strongest economic argument based on a very conservative evaluation of the benefits of cycling. Again, only the lives saved, premature mortality being avoided by regular cycling. It is evidence-based. So what the HEAT tool does by only focusing on the mortality side of things is use a pretty conservative number, but actually it produces grandiose results. I talked about 100 billion euros per year. It is transparent. It's not a black box. If you know a little bit about what you're doing, you can see every step of the calculations, and it's open for the entire scientific community and anyone else who wants to be able to see what's going on, to be able to see how it works. It's adaptable. Since it's an open thing, it's available to be changed by different groups who are using it. It comes with data that's related to, I think, every one of the European countries, but if you saw that the data that's in there that's being used wasn't correct, or you wanted to adjust it, in some cases people are lowering the value of a statistical life because they think the numbers are too big and they won't be believable, that's okay. You use the tool the way it works best for you. So it is adaptable, and should there be data missing for some countries, well, if you have the data, you can put it in and use the tool and make it work for you. It was intended, the HEAT approach was to do it once and share. It wasn't intended to be done as a repeated analysis. It could be if you found that useful, but the idea was to do a calculation, see what the savings would be, or what the savings have been, and then spread the information. Excuse me. The basic question that's being asked with the HEAT is, what is the economic value of the health benefits
for a certain amount of cycling or walking in a certain population. So you need to know how many people you're talking about, how much cycling you're talking about, and what the value of statistical life is. Now, the applications that heat has been used for are things like modeling. So if you want to look, as for example some friends at the University of Leeds have done, they've developed a tool which shows how much cycling is happening in certain areas of England. And they're trying to develop a heat plug-in to that tool, because they think, well, if we now see 2,000 cyclists per day using this route where there is no special cycling infrastructure, if we added some cycling infrastructure, we could have 5,000 cyclists per day. The demand is there. What would be the health benefits of doing that? So it could be used for modeling. It could be used for interventions. Now, interventions could happen at several different levels. Interventions could be simply a campaign to increase the amount of cycling. And if your campaign were to produce a higher level of cycling, you could then value how much the worth was of the intervention you've done. And finally, a steady state. Steady state, for example, in your city, in your region, or in a particular country. And I'll be talking in a few minutes about evaluation using the heat that was done in the Netherlands. And we'll see that the numbers of the health value of cycling in the Netherlands is tremendous. Now, it is a method, the heat tool is a method for doing this kind of evaluation, which was adopted by the UK and the Austrian government some time ago. It's part of the procedure that should be followed when one is planning to do some roadworks. And so that it could be considered if you should or would want to put in some walking paths or cycling paths or other cycling infrastructure, not just limited to those. Finally, I'd like to refer to this study by Sonia Kallmeyer, Nick Cavell, Francesca Racciopi, who's at WHO, and some other friends. These are some of the people who have developed the heat tool. And I'm very happy to tell you that right now, two of those people, Sonia Kallmeyer and Nick Cavell, are working on a study for the ECF on how to get more member states, more European governments to adopt heat as part of their working method. They're looking at the potential, how well things have gone in the UK and in Austria, what lessons might be learned from the uses that have been done there. And we're going to be seeing if Sweden or other countries are ripe to adapt heat as part of a regular evaluation of infrastructure. Now, I mentioned some of the different ways that the heat tool could be used, and one of them was used by ECF member Sustrans in English, Sustrans standing for Sustainable Transport. And the CEO decided to try to use heat in order to let people know what the value of the work that they'd been doing in 2011. Now, they didn't do it every year, but in 2011 they did it and considered that they had over 3 million users, and over 2 million of them had become more physically active because of the work that Sustrans had done. This valued the cycling trips at over 280 million pounds per year, and the value of their walking trips were valued over 150 million pounds per year. Since their budget was considerably less than 400 million euros that year, they were able to show the government and their other contributors that they had delivered a huge amount of value for money. Again, remembering heat only values the premature mortality that has been avoided. The fact that some people have lived out a longer and healthier life, and not all of the other benefits. Of course, this was done using the heat tool. Another way that heat was used, also in the UK, was that earlier this year,
there was a debate about the UK cycling delivery plan. And the goal was, in the UK, to double the cycling trips. Well, they wanted to reach a mode share of 2.5%. This was the government's modest goal, and then double it again by 2050 to 5%. Now, excuse me, two researchers at the University of Leeds, Crawford and Lovelace, did a quick calculation using the heat, but they also added in a few other factors, which are listed here. The important thing isn't the other factors which they added, because actually well over 80%, sometimes closer to 90% of the value in such calculations is coming from the heat. Now, what they found out was that if the government were able to meet those their goals, that by 2025 there would be a cumulative benefit of over £7.5 billion, and by 2050, reaching the 5%, a cumulative benefit of over £45 billion. Now, I want to be clear about the data, the numbers that I talked about here. I did say a cumulative benefit. That would be each year there would be a number of hundreds of millions or billions of euros that would add up to, between 2015 and 2025, 7.6 billion. And then on top of that 7.6 billion, an additional close to 40 billion achieved in the next 25 years after that. One of the things we need to be aware of as we're using these kind of super figures is that they go way over the heads of some people. And the point of the heat tool isn't to confuse people and to have eyes glaze over with these great big numbers. It is, thank you very much, it is in fact to impress the politicians and the decision makers with the fact that cycling and walking for transportation has a very high value. Now, the ECF member, the CTC, thought that that 2.5% goal, mentioning here, of doubling cycling to 2.5% by 2025, was actually much too modest. And as a good cycling advocacy group, they suggested that reaching 5% by 2050, I'll probably be dead by then. I can't wait that long to see public health. So they suggested that increasing cycling modal share to 25%, or something less than what's happening in the Netherlands. So this isn't a pie in the sky figure. This is something which is being achieved every day in a country neighboring the Netherlands, neighboring to England, if you take the water out of the way. And that doing so would produce over 250 billion pounds of cumulative benefit, economic benefits due to cycling. This is a rather more interesting goal to be working at, and it's one where, as one of the American presidents said, well, a billion here, a billion there, pretty soon you're talking about real money. And this is something that we think can interest our policymakers at the highest level to intervene and be promoting cycling. I mentioned that heat was used to calculate the benefits of cycling in the Netherlands. A study was published this year, back in June, in the American Journal of Public Health. What they did was to take the 27% of all trips done by cycle. I told you the British goal was 25%. Well, in the Netherlands, it's 27%. That Dutch adults between 20 and 90 years old are cycling on average 74 minutes per week. And they calculated that in the Netherlands, the healthcare benefits are 31 billion euros per year right now, as things are. Now, the Dutch cyclists and the Dutch Cyclist Organization is still working very hard to promote cycling. And in other countries, some people are asking, wait a minute, 27%?
what's there to do? Well, at the very least, they need to maintain 27% because it's hard work. Driving a car is much easier. We have to admit that. And when it's raining, it's more pleasant to be sitting in the car where it's warm. But the Dutch cyclists, both in the government and in civil society, know they need to maintain. And they're not happy to rest on their laurels. They say that there can still be considerable additional benefit. So Dutch cyclists are still trying to improve. Their current aim, I think, is between 33 and 35% mode share. Now, in the study, the authors compared the 31 billion euros per year in savings, again, just from reduced mortality, to infrastructure for cycling, which costs €500 million per year. Again, this is the kind of figure that we want to be presenting traffic planners and decision makers with. This is what do you got? A 62 to 1 benefit. So the cost benefit ratio is very, very clear here. At the ECF, we used the HEAT tool a few years back to come up with what we call the new cycling economy. We used the fact, the statistic from the Eurobarometer in 2010, showing that at the European level, in all the member states, almost 7.5% of trips are being done by cycle. Now, if you're familiar with the Eurobarometer, you'll probably agree with me and a lot of other people, it's not a great tool. It doesn't produce very nice statistics, and certainly at the level of cycling, where this number came from was a question that said, how do you usually travel? And 7.4% said that they travel by cycle. It's not exact, but it's the only figure, it's the only statistics that we have for the whole of the European Union. So again, we use what's available. And as an aside, I'll say that the ECF is working very hard with European officials to see that we can get better data on cycling across the EU. It's one of our particular goals, and we've convinced a number of people inside the Commission that this is something worthwhile, and they're feeding the information up to their bosses. It's in their interests as well as ours. If they're going to be promoting cycling, we have to know where we are and what the benefit is. So we hope that soon we'll be having some better information. So using the 7.4% rate of cycle use, plus the turnover of related industries, we brought together all the internal and external benefits of cycling and calculated well over 200 billion euros per year is the value of cycling in the European Union. And this works out to be a figure of over 400 euros per person per year for all the people in the EU. 5 minutes left? Great, I should be able to wrap up. Maybe you're wondering, at the beginning of my slide I said it was 100 billion, but here it's 200 billion. How does that come? Well, it comes from the fact that the health portion at 121 billion, I rounded down because 100 billion is a nice big number anyways, that the health portion using the HEAT tool is 121 billion. And the other figures add up and bring us to the almost 220 billion euro figure. I'm not going to talk about all of them. Some of them seem quite small, but I think it's interesting that the next largest figure after health is actually tourism. Cycle tourism is responsible in the EU for 44 billion euros per year. And this is something which not a lot of people know. On the public health side of things, I think it's great that people are cycling for recreation, cycling for fun, but it's just a warm-up, a primer to doing cycling every day. Quick pie chart that shows that health is the biggest part, and then tourism.
How we use the figure, again, 34 million cyclists, 200 billion, which works out to be 100% of the GDP of Denmark. We'd like to use our cycling nations, their data when we can. Well, cycling is very valuable at the level of the EU. What can you use it for? And during the workshop phase, we'll go a little bit further into it, but you could use it to evaluate projects. You could use it to assess current use, as they did in the Netherlands. You could use it for modeling, as they did in the CTC, to see what it would be like if you had 25% cycling. In a project evaluation is how Sustrans used it to show the value of the work that they're doing. The data you need to start is the number of people affected, the levels of cycling, and the average duration. You'll be hearing more about that from Olaf. Read the user guide. It's a 60-70 page document full of all the information that you really need, including the background, the methods, the assumptions, and tips how to use it. Related to that, I can tell you that if you have any technical questions, I won't be able to help you with technical questions, but our friends at Trivector can do so, and also the team who's been working with WHO at WHO and working with WHO on HEAT have said that they will be very happy to take and help you answer questions about how you can use HEAT or any difficulties you might have. Is more cycling a realistic option? Well, I've put it here in the positive. It certainly is. In the countries, the Netherlands and Denmark, as I said, they're not satisfied with the levels that they're working on. They still want to see more. The benefit is still great enough. The cost benefit is very clear. And for countries which don't have the aspirations or think, well, Denmark and the Netherlands, those are flat countries, the weather's not too bad. I talk and give the example of here in Sweden, the great projects that have happened where cycling can happen 8, 9, 10 months of the year without very much effort on anybody's part. So I would like you to know that it's not just in warmer countries, but that an awful lot of cycling can be happening here. We're continuing to work with WHO. Unfortunately, Christian Schweitzer from WHO wasn't available to come work with us today. Peter Schultz, who has been in touch with Lars as well. The team at WHO is very keen to have in every part of Europe more cycling happening, so we're continuing to work there. One word about some other ECF projects which are related to promoting cycling on an everyday basis. The project Switch, which I'm working on, is helping to get people motivated with behavioral change out of cars towards walking and cycling. It uses health-based arguments, especially for policymakers and ITC. The project Bike to Work is building on projects, Bike to Work projects that have been proven and upscaling them all across Europe. Again, using health-based arguments for policymakers. And the Pro e-bike project that I've been working on for a few years now, it's an extension of the Cycle Logistics project, which is all about moving more goods by cycle. And this isn't just for logistics and delivery companies. In fact, the greatest benefits could be achieved by people, individuals doing their shopping, food shopping on a regular basis by cycle. Could be done between 85 and 90% of people could actually be doing their shopping by cycle. And with that, I'd like to give many thanks to Nick Cavell from Cavell Associates, who provided a lot of support and material that I used to present here today. And thank you very much for listening. We didn't decide how we wanted to do questions. Should we bunch them after the following presentation, or? Well, if you have, we can have a short one now. Yes. I think, yeah. So thank you very much, Randy, for giving us this overview and telling us about the tool. We will now hear from Ulf how this can be used and has been used for a specific case. Do you have any questions for Randy before?
he will be here the whole day. So yes, please. I'm surprised. I haven't seen one single helmet. No, I can say it, but not before. No. Is that a decision? It's better to you're better cycle. It doesn't matter if you don't have a helmet. You don't focus on excellence. I know that. Yeah, I don't know if it's a question for Ren. I think that's a discussion actually for another forum. Yeah. Heat is based on valuing the lives saved, and well, as the president of the ECF, Manfred Neun, says, every time we talk about cycling, mode share goes down. It's one of the places where cyclists are divided. There are many different opinions, and as I said, we could have a whole afternoon discussing the pros and cons of cycling. We are happy with the work that Cykelfrämjandet is doing, actually, and all of our members have different ideas, different views, and we're happy to be working with them as they are. I have to ask one thing. This is the first time I'm exposed to this, so I have to ask so I can fully understand. When you are telling us these numbers on values, and you have air pollution at a very low level, is that the air pollution that you will not have because people cycling did not produce air pollution, or how do I think about that? Because air pollution is a great health danger. Air pollution is a great health danger. There's a variety of different ways that the calculations about air pollution can be done. At this time, the heat tool calculates air pollution in as one small factor because it's difficult to keep it straight. Where you saw that air pollution was mentioned in a couple of slides was something that was done in addition to the savings that heat calculates. I think the most important thing to remember when we're considering the relative dangers of cycling, whether it's from collisions, single person crashes, people falling off their bicycle in tram tracks or anything else, or exposure to air pollution, is that there's been a wide variety of studies done which have shown the benefits of cycling versus the costs to the individual and at the public health level. The benefits outweigh the costs anywhere between 9 or 10 to 1 and up to 80 or 90 to 1. So maybe we can discard those extremes, although they're also being published in scientific journals. But even as air pollution continues to get worse in Europe, and it unfortunately does continue to get worse, there's still huge benefits to individuals and at the public health level to encouraging people to get out of their cars and cycle or walk. I hope that comes close to answering your questions. Maybe, thank you. And also when you bike, you're less exposed to air pollution compared to when you're in a car. Yes, I know, and that's why I thought the level of the value would be higher. But maybe I'm not thinking right. It's also because ventilation is higher also when you bicycle. So yes. And I think one of the main reasons that it's not included in heat is that it's very evidence-based tool, and the evidence is not really there yet for that association. It's much, much stronger with reduced mortality. And the heat is a very conservative tool, although it produces these extravagant figures, but it's based on the clearest, strongest evidence. And as Olaf has said, the evidence on air pollution, there's still some controversy. Okay, but the health factor is based on health as a movement, not the absence of air pollution. The health factor is based on the huge range of all of the benefits of additional and regular physical activity. Yes. And that's one of the reasons why I said tourism is interesting, but everyday cycling is the benefit. And I chose not to
try to explain all of the health benefits, which are many and myriad and go far beyond simply the cardiopulmonary area. Do we have time for another one? Or sure, Paul. Yes. I just want to continue in this direction on air quality, because isn't it that fewer people use the cars, and then the air quality gets better? Isn't that? I can comment on that. There is a study. Because I don't really understand how you calculate air quality. Air quality isn't calculated in heat. Air quality isn't calculated in heat. The only thing. Value there. But it was regarding additional cycling value that was put into some other studies. So to come up with the 217 billion euros per year in the cycling economy, we looked at many different things, and one of the things that was looked at, in addition to the 121 billion from the heat, was a billion here and another billion there and another billion there, and there was a value for air pollution. In the study in the CTC did, no, sorry, that was done in Britain about valuing cycling, they used heat and then looked at congestion and many other things, including air quality. I don't know the details about exactly what they added there, but because these things are separate from the heat. Different things. I can just mention there is a study being done right now from Peter Schanz at GIH, where some where they analyze both the benefits of and they combine their quality. I know. Yeah. And we are thinking of having. It's a really interesting study. They are not ready. They are not finished yet, but. I hope maybe we could put it in the heat. Yes. We've had discussions with Peter Schanz and we know about that work, and it's very interesting. Yes, definitely. Anything else? Vi får nog rulla vidare nu, tror jag. Yes, we need to it's very good with the questions, but now we need to keep on moving, and I will welcome Ulf Eriksson from, or Dr. Ulf Eriksson from Trivector. And yes, please. Tack. Nu hoppar vi till svenska igen. Det blir lite enklare att ta de här sakerna på svenska. Vi kan relatera till svenska processer och svenska projekt och ord och så det är lite enklare att köra det på svenska. Men bara för att klargöra, hit beräknar bara värdet av den fysiska aktivitet som vi får av cyklingen. Jag beräknar inte de här andra sakerna, så de andra värdena som Randy visade är beräknat med andra metoder. Så det är bara effekten av den fysiska aktivitet som vi gör när vi cyklar. Okej? Okej? Ja. Härligt. Jag kommer koppla ner hit lite till en svensk kontext och beskriva lite hur man kan använda hit i Sverige. Jag ska visa att det är ganska enkelt att använda. Det är inte så mycket data man behöver när man sitter och jobbar med hit. Och jag kommer beskriva en enkel rapport som vi har gjort, som vi släpper idag, där vi har använt hit i Stockholm. Så vi har tittat på cyklandutvecklingen i Stockholm, eller en del av Stockholm, och beräknat med hjälp av hit folkhälsovärdet av det. Så att, och det kommer vi köra lite live, så att då drar vi igång, då går vi in på nätet på det här verktyget och så visar jag precis som jag gör. Så får ni se hur enkelt det är. Det här är ett antal användningsområden där man skulle kunna använda hit. I diverse projekt man kan använda hit för att ta fram en nulägesbeskrivning. Hur mycket är den cyklingen eller den gången som görs idag värd? Hur mycket är det värt för samhället i termer av folkhälsa? Det kan vara intressant att veta när man tar fram en arbete, kanske ta fram en trafikstrategi eller liknande. Jag bara fråga, kommer vi kunna få tillgång till bilderna sen på något sätt, eller hur mycket ska man anteckna? Tillgång till bilder, det kan vi ordna. Det är inga hemligheter. Ja. Så vi lägger ut tillgång, och de bilderna lägger vi ut på... Vi kan lägga ut det på Trivectors hemsida. Och så mejla en länk till er. Ja. Och för er som finns på webben så lägger vi ut det på vår hemsida på gång. Där finns ju det här seminariet. När man gör åtgärdsval i trafik- eller stadsplaneringen, man väljer mellan två åtgärder, eller man funderar på, ska vi göra den här åtgärden eller investeringen, så kan man använda hit för att få
ett ytterligare underlag för att beskriva, eller som man tar hänsyn till när vi gör en investering eller inte gör en investering. Man kan använda hit när man utvärderar en redan genomförd åtgärd. Om man har mätt cykeltrafiken före åtgärden så genomför man åtgärden och sen mäter man igen. Och så ser vi skillnaden i cykling och då värderar hur mycket den cyklingen är värd. Man kan använda det när man tar fram policies eller styrande dokument. Om man sätter upp mål för cyklingen, till exempel 10 år framåt, 20 år framåt, så kan man göra en beräkning på hur mycket det, om vi skulle nå målet, hur mycket är det värt? Hur mycket sparar samhället? Det kan också kanske vara hjälpande när man försöker få budget till åtgärdsplanen för att nå de målen. Om man ser att det är värt väldigt mycket för samhället, om vi når dit, då kan vi investera mer pengar i cyklingen av uppenbara skäl. Cykelplaner, gångplaner, samma där. Man kan använda det som en nulägesbeskrivning eller som en målbeskrivning på flera olika sätt. Man skulle kunna använda det nu för några dagar sedan, så släppte, det var igår var det. Så släppte Stockholm en ny parkeringsförslag på ny parkeringspolicy eller parkeringsstrategi. Där har man kunnat använda hit om man tänker sig att det påverkar färdvalsfördelningen eller hur folk reser. Och det tänker man ju såklart. Parkering är ett jättestarkt verktyg för att få fler att gå och cykla. Eller åka bil om man gör det på ett annat sätt. Men då kan man tänka sig, man sätter upp ett mål att vi har den här parkeringsstrategin för att vi vill att x antal procent fler ska gå och cykla. Så kan man räkna på det värdet, hur mycket det är värt. Data. Hur mycket vet vi om cyklingen idag? Inte så mycket. Ni som företräder liksom geografiska områden, länsstyrelse, Stockholms stad, Lidingö har vi här. Vet vi hur det ser ut med cyklandet inom era områden? På en höft vet man väl. På en höft? Ja. Ju bättre vi vet det här, ju bättre värde får vi såklart. Ju mer riktigt värde får vi ur hitberäkningen. Och cykling, det blir bättre och bättre vad gäller cykelmätningar i de svenska städer och regioner och så vidare. Vad gäller gångtrafiken så är det betydligt sämre fortfarande. Men det är en viktig faktor, självklart, om vi ska kunna sätta ett schysst värde på cyklingen. Då behöver vi mäta det på ett bra sätt. Och även för att vi ska kunna utvärdera och följa trender. Så data är en liten sån nötfråga. Och vilken data behöver vi? Jag har varit lite inne på det. Det första man gör när man kommer hit är att välja om man ska ta en ögonblickssituation, alltså ett mättillfälle, eller om man ska ha 2 mättillfällen. Så att om man vill mäta en ögonblicksbild nu, eller hur det var för 10 år sedan, eller hur det kommer vara om 30 år när vi har nått några vissa mål. Eller vid 2 tillfällen om man vill se skillnaden mellan 2 tillfällen. Om man har infört en åtgärd, eller om cyklandet har ökat eller minskat av naturliga skäl eller andra skäl. Och vad behöver vi veta? Inte så mycket egentligen. Utan vi behöver veta hur många som cyklar och hur mycket folk cyklar, hur långt man cyklar. Vet vi det så kan vi använda hit. Det var inte så krångligt. Det är inte så krångligt. Men det gäller ju att man tar reda på det här då. Så att, var kan man få den här data ifrån? Till exempel resvaneundersökningar som görs lite då och då i kommuner och regioner och så vidare. Cykelräknare som fler och fler har, som står på utvalda platser, fasta cykelräknarstationer. Det kan vara en hypotes. Som sagt, det kan vara ett mål eller en vision 20, 10, 30 år framåt. Och vi har målet att, som vi såg här, öka cyklingen till 2,5% eller till 5%. Det är en hypotes. Och då är den vi räknar på om vi vill värdera hur mycket den cyklingen är värd om vi skulle nå målet. Och sen, de som cyklar, så ska vi också beskriva hur mycket man cyklar. Och då kan man antingen knappa in tid, hur länge folk cyklar, avstånd eller antal resor. Och sen lägger man också, det är också kombinerat med avstånd. Den här datan är kanske lite svårare. I den rapporten som vi
kommer beskriva sen, så har vi använt Eriks avhandling som referens där han har tittat på cykelpendling i Stockholm och använt avstånden som han såg i sin avhandling. Och det är beroende på var man är och vilket område man vill studera och vilken typ av resor man vill studera, så får man använda olika data där. Sen har man möjlighet att justera i hit. Det här behöver man inte göra. Men om man vill så kan man justera mortaliteten, alltså dödligheten i den befolkningen. Om man vet att Sveriges snitt finns inlagt. Men om man vet att man har en befolkning med en helt annorlunda dödlighet så kan man lägga in den enkelt. Men absolut inte nödvändigt. Man kan justera värdet av ett statistiskt liv. Det är inte så kul, men det kan man. Det är lite krångligt om man vill, men det är baserat på bästa tillgängliga kunskap, det som är förlagt i hit. Och det är specifikt för varje land. Man kan lägga in kostnader för cykelinvesteringen. Om man utvärderar en åtgärd så kan man lägga in kostnaden för den åtgärden för att få fram ett cost-benefit ratio. Så man säger att okej, vi satsade 100 000 kronor och fick tillbaks det här antalet kronor. Så får man rates ut. Man kan också göra ett avdrag i procent, ett årligt avdrag. Så gör man ofta i samhällsekonomiska kalkyler att man, den här vinsten av den fysiska aktiviteten cashar man in över tid. Den här minskade dödligheten. Då kan man göra ett avdrag för det om man skulle vilja. Default är 5%. Hur många här har använt hit? En i publiken och 2 av arrangörerna. Yes. Det är inte så jättemånga. Och det är lite synd, för det är väldigt enkelt verktyg och lätt att tolka. Jag tror att det är mycket på grund av det här. Som är lite, vi brukar visa upp lite som en bild av samhället. Och det här kan man tolka på många sätt. Det är mycket stuprör i samhället. Och folkhälsobiten, eller de som arbetar med en förbättrad folkhälsa, samarbetar inte jättemycket med trafik- och stadsbyggarna. Och på samma sätt vice versa. Vi har massa exempel som kan beskriva det här och ni vet ju hur det är. Vi har haft workshops med regioner och landsting är ju ändå en organisation som man känner kan vara en sån här första, men där har vi väl ändå gått upp. För de tar både hand om våra sjuka och de bygger kollektivtrafiksystemet som är väldigt hälsofrämjande om det görs rätt. Men där har vi många exempel på där folkhälsodelen av regionen eller landstinget sitter i samma korridor som trafikplanerarna eller regionplanerarna, men de fikar med varandra men drar inte nytta av varandras områden. Och det är jättesynd. Det blir lite bättre och bättre, men det finns jättemycket att göra där. Jag tänkte lite kort beskriva ett forskningsprojekt som vi på Tillsammans gör i Sverige. Det är ett europeiskt forskningsprojekt där vi arbetar med dels stuprörsfrågan, hur man kan tänka kring den, och också hit. Det är ett 4-årigt projekt som nu har kommit halvvägs ungefär. Vi har 2 år och har gjort och har 2 år kvar. Det är medfinansierat av Trafikverket i Sverige också, alltså av SKL med tid. Vi är som sagt den svenska parten och vi kommer göra omfattande studier, de pågår nu i 7 europeiska städer. Det är Rom, Antwerpen, Zürich, Barcelona som ni ser och så är det Örebro i Sverige. Och vi kommer, det brukar vara någon som småfnissar lite när vi säger Örebro i det här sällskapet. Men Örebro är med, de har höga ambitioner kring cykling och är redan ganska duktiga. Varför fnissar någon mot Örebro? Ja, det kan man fråga. Det får du fråga någon som fnissar. Ja. Men de flesta som gör det säger att det är en lite mindre stad i de andra är 10 miljoners städer. Medan Örebro är mindre. Ja. Örebro är en världsstad inom cykling. Ja, det är en världsstad och det blir bättre och bättre där också. Så är det. Vi brukar fnissa åt Örebro för att alltid stavas på olika sätt. I varje dokument som vi får från våra partners så kommer den med diverse böjningar på öet där. OE, O, det är mycket olika varianter. Totalt ska vi ha 14 000 studiedeltagare i de här 7 städerna. Så det är 2 000 personer i varje stad. Och vi kommer utvärdera en åtgärd för ökad gång och cykel i varje stad. Och följa personer longitudinellt. Så vi mäter folk, vi inför en åtgärd och sen följer vi dem över tid.
Det här med stuprör, det här är de organisationer som är med i det här projektet, våra partners. Och det är sammanplockat just för att bryta stuprör. Så att det är WHO är med för att vi ska jobba med hit i projektet. Vi har universitet både inom transportsidan och hälsosidan, folkhälsosidan. Vi har kommuner med, en del av London och Rom kommun. Och vi har ett privat företag som är vi. Och vi har nätverk, Polis och Ickley, som är nätverk av städer och regioner i Europa. Så att det är en väldig mix av olika organisationer för att vi ska fånga kunskap och erfarenhet från många olika fält. Och det här är lite grovt upplägget av PASTA. Vi kartlägger den omgivande miljön i de här 7 städerna med hjälp av intervjuer av nyckelpersoner i olika fält och indikatorer. Och framförallt workshop-intervjuer. Vi pratar med människor från de här olika delarna av samhället och försöker förstå om de samarbetar eller om de inte samarbetar, varför de inte samarbetar, hur det ser ut för att förstå skillnaden mellan de här 7 städerna. Sen gör vi som sagt en stor studie i varje stad med 2000 deltagare. Och vi har med hit som en liten del av, eller en viktig del av projektet, men det är inte så jättestor del i just projektet. Men WHO är som sagt med och data från PASTA kommer användas för att vidareutveckla hit. Hit är ett verktyg som är evidensbaserat och när det finns anledning att uppdatera det så uppdateras det. Det uppdateras inte bara för att, utan när det kommer ny kunskap och massan av ny evidens är så stor så att det är värt att uppdateras, så uppdateras det. Har ni några frågor so far? Nej. Inga från online? Ingen från online? Nej. Skönt. Eller, då är det glasklart med det. Nu tänkte jag gå in och titta på den här rapporten som jag har släppt idag. För att visa lite på ett enkelt exempel där vi har använt hit för att beräkna hälsoeffekterna. Och vi har som sagt tittat på cyklingens utveckling och hälsovärde i Stockholm. Och vi har använt data från de cykelräkningar som Stockholms stad genomför årligen. Och vi har använt innerstadssnittet som är den här linjen. Den omfattar Södermalm, Kungsholmen, Östermalm och de här stadsdelarna Gärdet och utöver Djurgården. Och så räknar man antalet cykelpassager som korsar den här linjen. Och så här har utvecklingen varit sedan år 2000 som är längst här borta och 2015 som är längst bort till höger. Så vi har med årets siffror. Som ni ser så är det en ökning som är ganska stadig. Och man mäter varje plats mäter man under en dag bara. Så att det kan vara ganska beroende på väder och vind och andra omständigheter. Så att när Stockholms stad använder den här datan så brukar de ta ett 5 års medelvärde för att få ett stabilare värde. Och det har vi också gjort och räknat ut 5 års medelvärden 2001, 2005 och så vidare fram till idag. Och som ni ser så har det verkligen ökat kraftigt. För 10 år sedan så passerade lite drygt 34 000 cyklister per dag. Och i år är det drygt 58 000. Så det är en kraftig ökning av cyklingen över det här innerstadsnittet. För att fråga, kan man verkligen säga cyklister, resor? Cykelresor. Ja. Cykelpassager över snittet. Så, frågor på det? Annars går vi in och tittar lite på verktyget och hur vi har kommit fram till det här. Rent praktiskt. Då ska vi gå in på den här hemsidan. Då fortsätter vi vår färd på internet. Som sagt, det här är startsidan och vi ska titta på cyklingen så vi tittar på Heat for Cycling, klickar in där. Sen står det instruktioner. Det står en beskrivning av vad hit används till, vilka typer av slutsatser man kan dra och vad man behöver för att göra det. Och i höger delen av sidan här så
kan man få fördjupad information om man känner att man skulle behöva det. Men vi har ju pratat så mycket om det här nu så att vi har ju full koll. Så då klickar man på Start a new assessment. Och här får man då bestämma om man ska värdera en tidpunkt eller 2, som jag sa tidigare. I det här fallet så väljer vi att vi vill mäta a single point in time, alltså hur det ser ut vid ett tillfälle. När man rör sig över de här valmöjligheterna så kan ni se ute till höger att färgen ändras lite. Så att man får en förklaring på vad valen innebär. Och nu väljer vi single point in time. Sen ska man börja knappa in cykeldata. Och då kan man i det här steget välja på om man vill kryssa för duration, alltså hur länge människor cyklar, hur långt människor cyklar eller hur många turer eller cykelresor som folk cyklar. Vi har ju använt cykelräknare och använder trips här. Klicka vidare. Och här får man välja på om man har ett genomsnitt av cykling per vuxen eller om det är antal resor som man har observerat, till exempel vid cykelräknare. Och man får också en förklaring här ute till höger vad de här två olika valen innebär. Och vi vet inte genomsnittligt antal cykelturer hos en vuxen. Det har vi inte i det här data. Det vi däremot har är total number of trips observed. Vi har stått och räknat cyklister. Cykelpassager. Så den klickar vi där. Next. Och då ska vi kryssa i hur många cykelresor som vi har sett. Då tittar vi på det här datat som jag fick från Stockholms stad och klickar i 5-årsmedelvärdet 2011 till 2015. Och på den tiden, eller i snitt per dygn, så passerade då 58 756 resor. Och vi har bara räknat cykelresor, så att av de här så är det 100% cykelresor. Sen frågar den om hur många som har cyklat de här cykelresorna. Bästa här är att veta hur många som har cyklat. Men vi vet inte hur många som har cyklat. Däremot så har man mätt både in- och utpassager. Så att då antar vi att det är ungefär hälften som har cyklat. Antal personer är hälften. Det är ett antagande. Så vi estimerar antalet människor som har cyklat baserat på return journeys. Och här står det en beskrivning för hur man ska tänka då. Och sen fyller man i hur många procent av de resorna som ni räknade tror ni är returresor. Vi säger då 50 för att det är ett antagande som vi har gjort. Om man vet hur många som har gjort sina return journeys så fyller man i det. Sen ska man avgöra hur många dagar per år folk cyklar. Och där föreslår hit, se om det kanske längre upp. Ja, högst upp här, lite högre upp på sidan. Så när man markerar det så kommer den här texten utan att bli färgmarkerad. Och hit föreslår att man väljer 124 dagar per år. Och det är baserat på också forskning som Erik har genomfört på GH. Så vi skriver in 124 dagar per år cyklar de här cyklisterna. Next question. Okej, nu ska man antingen beskriva hur länge folk cyklar eller hur långt folk cyklar. För att vi ska kunna få en dos. Och vi vet inte hur långt, alltså hur länge i tid folk har cyklat, men vi har referenser på hur långa de här resorna är. Där är in och ut ur innerstadssnittet, så att vi antar här att det är pendlingsresor i ganska stor utsträckning. Och då vet vi från referenser att 9 kilometer i genomsnitt är en cykelpendlingsresa i Stockholm. Som sagt baserat på Erik och kollegors forskning, men också på annan forskning. Next. Och då skriver vi bara här.
att det var 9 kilometer som en medelresa är. Next. Hur många personer har nytta av det här? Hur många personer berörs av den här cyklingen? Och om man gör låt säga att man gör ett slumpmässigt urval och mäter cyklingen hos 1000 personer. Men det är en generaliserbar siffra. Alltså färdmedelsfördelningen, färdsättsfördelningen ser ut så här i en större population. Kan man applicera den här datan vi har på en större population, så vi kanske mäter på 10 000 men vi vet att 100 000 beter sig på det här sättet. Då kan man skriva in det numret som man då tror sig veta i det här fältet. Vi vet inte det, utan vi skriver in att vi vet bara att de som cyklar här har nytta av det här. Och vi skriver in att det var 50%, alltså det här är 50% av antalet passager. Så många cyklister, så många människor har nytta av den här cyklingen. Next. Sen ska man reviewa sin data. Att det har blivit rätt antal turer, hur många som är returresor och så vidare. Så allting man har knappat in ska man titta igenom där. Så Får jag fråga en sak? Ja. Har du ett bra exempel på hur man ser vilka som ska kunna ha nytta av det? Är det om vi förväntar oss en befolkningstillväxt i området där vi bygger cykelbanan, eller hur resonerar man där för att kunna ta fram den siffran? Det beror på verkligen specifikt vilket fall det handlar om. Men om det skulle vara ett nuläge till exempel, så kan man göra om man gör en resvaneundersökning på en mindre grupp människor och antar att det gäller för en större grupp människor, så kan man skriva in det här gäller. Vi har mätt 10 000 personer, men det gäller 1 miljon, eller det gäller 500 000. Så då kanske inte cykelräkningsdata till exempel är det bästa, men snarare då i resvaneundersökningar att det är mer lämpligt att använda den. I det fallet kan det vara, i en sån frågeställning så kan det vara bättre att använda det. Så när man har tittat att all data man har knappat in är korrekt, så klickar man på Next. Och sen ska man beskriva om det här är all current cycling, alltså om det är den här nuvarande cyklingen som vi har observerat som vi vill värdera, eller om vi vill värdera effekten av en åtgärd, en intervention. Men idag så vill vi bara värdera cyklingen idag. Klicka vidare. Sen kommer vi till mortality rate, alltså hur hög är dödligheten i det landet eller i området som vi studerar. Och då ska man gå ner. Och det första man väljer om det är en average population, om det är en yngre population eller om det är en older population. Och vi har valt att det är en medelgammal population. Sen som jag sa så finns det redan data på mortalitet för Sverige inlagt i hit. Så att det behöver man inte veta, man kan använda det om man vet mortaliteten i en population, men det är inte så vanligt. Då kan man använda det här. Next. Sen är det värdet av ett statistiskt liv. Och där finns det också en sådan beräkning för vad det är värt i Sverige, och man kan välja att få outputen i kronor eller något annat, vilken valuta man vill ha. Samma här, om man har ett annat värde som sagt på ett statistiskt liv, så kan man lägga in det om man vill. Men absolut vanligast är att man väljer det som WHO förespråkar. Next. Sen kan man välja en tid där man beräknar nyttan. Om man vill säga att så här kommer cykelnivån se ut under 10 år, då kan man räkna ut the benefits över 10 år, alltså nyttorna över 10 år. Men vi vet inte, vi säger att vi inte vet hur det kommer utvecklas, så vi tar 1 år. Och så next. Och här får man frågan om man vill ta med kostnader. Alltså om man har genomfört en åtgärd och man vet vad det har kostat. Vi har byggt en förbättrad cykelinfrastruktur och sett att cyklingen har ökat eller minskat därefter. Så kan man få fram en cost-benefit ratio. I det här fallet har vi inte gjort någon investering som vi vill räkna på, så vi säger no. Här skulle man kunna skriva in budget till exempel, om man skulle vilja ha en budget för investeringen i infrastrukturen skulle man kunna skriva in.
Sen kommer det här som jag pratade om tidigare, att folkhälsoeffekterna får man ju över tid. Och i samhällsekonomiska beräkningar så brukar man ibland använda discount rate som sänker värdet av det per år. Så för att den här data ska kunna användas ihop med annan data där man gör så har man möjlighet att lägga in en procentsats här. Inte nödvändigt, men funktionen finns för att det ska bli kompatibelt med annan data som är liknande. Vi tar bort det. Ja, nästa steg så får vi uträkningen här. Svårare än så var det inte. Så att här ser vi värdet av den här cyklingen som Stockholms stad har räknat. Vi ser att antal sparade liv per år är 11. Ser man där. Om man går ner så ser vi värdet av den cyklingen som är drygt 1,5 miljard kronor. Är cyklingen över innerstadssnittet värt. Och det här värdet är då som sagt utifrån den fysiska aktivitet som man får vid cykling. Så det är inte medräknat andra fördelar eller nackdelar med cykling. När man slår samman och tittar på det här värdet jämfört med den olycksrisk som finns med cykling och att man är utsatt för buller och luftföroreningar, så är det här värdet betydligt större än de andra värdena. En fråga. Jag såg ingen uppgift om att man tar hänsyn till möjligheten att cyklingen ersätter annan träning. Med substitutionseffekt. Att man, precis, där finns det rätt mycket forskning. Vi fick en fråga här om huruvida att när man ökar cyklingen att man kanske minskar på andra typer av fysiska aktiviteter. Och det här hit är ju baserat på den forskning som finns och där har man sett sambanden, man har tittat på sambanden mellan cykling och hälsa, eller det är just dödlighet i det här fallet. Så att där ser man, och det är de sambanden, där är ju de eventuella substitutionseffekterna medräknade så att säga. Jag tycker kanske man borde kunna påverka det själv. Ja, man kan lägga in baseline-data. Om man vet hur fysiskt aktiv ens befolkning är så kan man lägga in det. Men det är inte så ofta man vet det. Men hur som helst så det här sambandet som hit baseras på, samband mellan cykling och hälsa, det är ju på människor som man har fått de sambanden ifrån. Man kan då i alla fall vara medveten när man ska lägga ihop de här pengarna med andra utveckling. Alltså andra hälsoeffekter. Det blir ett litet minus. Det blir lite minus, absolut. Samtidigt så är det här, som vi har pratat om, så är det här baserat på dödlighet. Så det räknar inte med sjuklighet alls. Så diabetes, hjärt-kärlsjukdom, cancer, demens som vi drabbas av på grund av för låga nivåer av fysisk aktivitet. Det är inte beräknat. Så att, för att sambanden är inte lika tydliga där. Det är inte lika stark evidens så att det kan bakas in hit än. Så att det är en väldigt konservativ beräkning om vi skulle titta på den totala hälsoeffekten av den fysiska aktivitet som cykling medför. Ja, apropå dödlighet, hur är det med olyckor? Ja, hur är det med det? Ja, alltså de ingår inte heller, så de ska då räknas ut. Det är en av de sakerna som jag sa som man i andra studier. Vi har gjort en uträkning åt Skånetrafiken till exempel. Väldigt bara plinga. Det är min. Men vi har gjort en uträkning åt Skånetrafiken där vi har tagit med andra hälsoeffekter. Där vi har tagit med utsatthet för trafikolyckor och vi har tagit med buller. Och ser att de effekterna är väldigt, väldigt små jämfört med den här vinsten av fysisk aktiviteten. Så att man kan räkna med det, man kan använda andra verktyg för att komplettera. Ofta använder man hit som ett verktyg av flera om man vill göra en fullständig värdering.
Men ja, de effekterna är väldigt små faktiskt jämfört med den här effekten. Så att man kan göra det och man kan ha med det i beräkningarna. Absolut. Men de effekterna är betydligt mindre än det här. Så, jättebra. Tillsammans med Trivector har Cykelfrämjandet då tagit fram den här rapporten där vi har tittat på värdet av den cykling som har skett över innerstadssnittet och även den förändring som har skett de senaste 10 åren. Och vi skulle vilja nämna några saker om den, men först tänkte vi att vi tar en välbehövlig kaffepaus. Så om vi bryter och tar en liten bensträckare och sen återsamlas vi och så kan vi gå igenom lite hur vi har tittat och sen de här gruppdiskussionerna om hur man kan använda det här i andra projekt. Ja. Frågor på det? Nej. Och med de orden så vill jag tacka alla lyssnare och tittare från hela världen som har varit med via länk för att ni var med. Och ladda gärna ner rapporten från Trivectors hemsida och ställ gärna frågor till oss även i efterhand via mail. Tack så mycket. Ja.